Idag är det en rolig dag. Jag är sjukt spänd och förväntansfull. Jag ska få hänga mig ut på en riktigt svensk klassiker. Hallå där. Hallå. Hej, Andreas. Trevligt. Tjena, Martin. God morgon. Hur är det? Hej, hej. God morgon. Hej, morgon. Hej. Jaha, välkommen. Tackar. Vad härligt morgonmys. Nu ska jag inviga dig i en annan sorts religion som heter harjakt. Det ser jag fram emot. Och vilka har vi med oss här? Peter med sin Hamilton-tik och Marcus. Som är delägare i tiken. Ja. Och det är de som ska hjälpa oss att försöka hitta några harar idag. Ja. Vad härligt. Vi steker fläsk och äter upp det och dricker en kopp kaffe. Mm-hmm. Medans hunden och husse går åt det hållet. Och släpper hunden. Och när vi hör att det är upptag. Då gör vi oss i ordning. Och sen går vi och ställer oss i pass. Förhoppningsvis kommer haren där så du får skjuta din första hare. Mm. That's it. Svårare än så är det inte alltså. Vilken härlig dag. Är det bra harföre? Det går aldrig att säga innan. Nej. Kan du aldrig säga. Hunden är redo. Hejdå. Ja men det var så. Då är det bara att köra. Jajamän, gör så. Gör så. Ja. Härligt. Nu sätter jag i en chok här som det kallas för. Och vad är en chok för något, Peter? Ja, det är för att du ska kunna ändra trångborrningsgraden helt enkelt. Så att det en chok gör är att den bestämmer hur tight en svärm ska vara? Ja. Och vad rekommenderas till när man ska jaga hare? Alltså, den kan komma nära, den kan komma långt bort. Ja. Och kommer den nära och du skjuter med full trångborrning så är det två saker. Det ena är att du skjuter sönder den om du träffar. Det andra är att det är lätt att bomma. Och vad har vi för ammunition? Alltså, till hare är det inte sådär jättenoga. Men jag föredrar att inte ha för klena hagel. För det är så många hagel i patronen. Om du har en till exempel US 5-6, vilket haren dör av. Men du får en jävla massa hagel i haren. Mm. Och jag vill äta haren. Mm. Därför har jag treer. Treer? Ja, det är inte så många hagel. Så, och skjuter du lite halvdåligt så blir det bara ett par stycken i dem. När haren kommer, titta hur fort den kommer. Ja. Alltså kommer den duttande så här så behöver du bara ligga precis lite i framkant på den. Kommer den i full fart så får du ju hålla fram lite. Men det där känner du väl. Men en sak ska du veta, skjut aldrig på en hare bakifrån. Nej. För om den kastar, om du gör något fel så kastar den om och springer ifrån dig. Låt den gå. Mm. För det vi ska äta på haren är ju ryggen. Mm. Och du ska inte skjuta den i ryggen. Och man skjuter inte ett djur bakifrån heller. Det är oetiskt och oätligt. Mm. Därför. Men jag tror vi knallar ner. Ja. This is a warning from the past. To make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me your letter when you're done. Evaluating what your short life has become. Det är lite trångt här. Jag kommer inte att hinna med. Annars kanske vi kan stå där. Precis på den där kanten där. Jag tror att han kommer att komma här. För han ska ut på den stigen. Jag ska stega. Tips. Som vid all hageljakt. Du
måste ha djuret väldigt nära när du skjuter. Mm. Och ser du ett djur som kommer emot dig, då står du med laddad bössa. Mm. Och ser du ett djur som kommer emot dig, så lyft bössan försiktigt på långt håll. Mm. Så att du står och är klar och så följer du djuret och pang. Mm. För att står du så här till haren är 15 meter och lyfter, tjuff, då kastar han. Mm. Då måste du skjuta bakifrån och det gör vi inte. Nej. Alltså får du släppa den. Mm. Då får vi bara hoppas att det kommer en hare då. Nu har den uppe. Där hörde du upptaget. Den väcker och väcker och väcker och sen är upptaget och skriker. Den går söderut. Jag tror den kommer komma ganska fort. Den ligger nära. Här kommer den, här kommer den. Jävlar. Jag misstänkte det. Det var inte drevharen, det var en stänkhare. Så still, så still, så still. Kommer rakt framför dig snart. Han gick tillbaka. Den drev precis en hare förbi oss, men på andra sidan en skogs. Med hjärta. Åkerkanten. Kom rakt emot oss. Ja. Stå still, stå still. Yes. Jävlar, kastar den upp där. Fan, går den samma? Ja. Inne på gräsmattan, ut. Du hör hunden är där ute nu. Och haren har redan passerat. Den ligger alltså 10 minuter, en kvart före hunden. Det gör att haren har möjlighet att välja väg på ett annat sätt. Ligger hunden nära, då blir det alltså haren vill lättare springa där det går snabbt att springa. För den hinner inte jävlas. Och det är ju typiskt en sån hare som ligger extremt långt före. Och då blir det bara att hunden kommer längre och längre efter. Ingen bra harväder idag. Men det vet man aldrig innan. Det finns några bra ställen vi kan pröva. Då släpper jag ner från gården. Ja, precis. Kör den där västra kanten runt vallarna där nere. Ja. Där sitter de säkert. Ja. Jag hoppas att de går åt rätt håll. Ja, det är ju inte långt över dit. Jag menar, det är ju 2 skutt de där. Nu är han uppe. Åh, jävlar. Var beredd där så säger jag till, för här har du mera tid. Koncentrera dig på den där sidan om han kommer ut här. Han är på den kanten nu. Han är på den här sidan nu så han kan komma här. Kommer han nu? Bandugan vägen.
Skjut. Ja, ja. Det är bra, det är bra. Jag skulle vilja vänta innan länge. Nej, fan, det är 18-17 meter. Helvete heller. Perfekt, perfekt. Börja första skottet. Ja. Nej, fan. Nej. Ta tomhylsorna. Det där är vad nervositet kan göra för en. Fy fan. Filma när stövan kommer ner på haren här. Ja, duktig! Duktig! Där var den! Bravo! Ja, duktig! Det där var helt sjukt. Nu går vi fram och tittar, jag är så taggad. Vilken kämpe! Stort tack! Ja, du var duktig! Snyggt! Min första hare. Den får du göra helmontage på. Ja, skottmässigt så kändes det ju inte 100%. Grattis. Det kan vi vara rörande grattis överens om. Grattis till din första hare. Tack snälla. Thank you. Skitroligt. Fan vilket jäkla grymt jobb ni har gjort allihopa. När jag stod där då tänkte jag så här, jag måste släppa innan. Ja. Och nu, det här är såklart ingen ursäkt. Men när du sa skjut nu, då tänkte jag så här, nej men jag vill släppa innan. Och så... jag blev lite ställd. Ja. Jag ska bara förklara varför jag sa det. Ja. Därför att härifrån till dit, det är typ 15 meter. Om du hade släppt in den 5 meter till och skjutit första. Om du hade bommat det, då hade du fått andra skottet på 3-4 meter. Mm. Hade du träffat då så hade det varit skit av haren. Och här är ju svärmen lagom stor på det här hållet med den trångbåren. Det är perfekt. Mm. Man lär sig. Ja. Eller hur? Perfekt. Ja, det är perfekt. Ja. Men jag är glad och tacksam att den ligger. Den ligger? Ja. Ja. Jättekul tycker jag. Så jävla grymt jobbat. Jag tycker det är jobbigt att jag bommar första skottet. Det här är min första hare. Den ligger här. Och jag ska vara skitglad. Och det är jag, men... Haren ligger här. Det är så mycket bara... Det är så svårt att förklara. Det finns en anledning varför hagelpipor har två... Eller hagelbössor har två pipor. Mm. Det är för att det är ganska vanligt att folk bommar första skottet. Ja. Man kan bara säga att det här är en absolut typisk februaridag utan snö. Det är så här harjakt är i februari. Mm. Man blir frustrerad ibland. Men det är bara att ha hoppet uppe. Skam den som ger sig. Skam den som ger sig. Men kul! Stort tack för idag! Grattis! Tack snälla! Haren.